Hallå? Hallå? Tja. Vem är det? Det är en person. Det är Carl. Okej. Carl. Hej, Carl. Hej. Gillar du moppebilar? Det är väl en definitionsfråga. Jaha. Men gillar du att filma på dem? Jag har en kamera i bilen som filmar allt när jag kör. Så att det är ju inte specifikt på... Varför lägger du ut det på sociala medier då? För att jag tycker det är jävligt intressant med folk som inte kan bete sig i trafiken. Däremot, men det har inte du med att göra. Kan du göra det då? Vad sa du? Kan du göra det då? Vad kan jag göra? Bete dig i trafiken? Ja, det tror jag. Sen gör jag misstag och det lägger jag ut också. Vill du någonting? Video. Ja. Jag tycker du kan ta bort den där videon från igår. Jag har censurerat både ansikten och regplåt. Så att det finns ingenting som identifierar er på den. Inte för att Jag kan censurera den också, men det är ju inte så att man kan söka på och hitta er. Jo! Man kan lista ut det. Kan man lista ut? Det är bara man känner er. Då ser man att ni Men beter er. det vill bli... Men du kanske ska fundera lite grann på hur du kör i trafiken istället. Ja. Nej. Inte? Nej. Okej. Hur tycker du att du ska bete dig i trafiken då? Alltså, tycker du att det är rätt att köra på det sättet som du gjorde? Jag har inte gjort något fel. Eller vi har inte gjort något fel. Hur menar du då? Du tror inte att det var olagligt det där, eller? Men varför lägger du ut då? För att jag tycker det är intressant. Det är fullt lagligt att göra. Det är intressant. Jo, men det är jättemånga som tycker det är intressant. Du kan väl sitta och kolla på dina videos hemma själv? Men du behöver inte kolla. Det är jättemånga som tycker det är jätteintressant att se hur illa vissa beter sig i trafiken. Men du beter dig inte heller så lagligt i trafiken. Men då visar jag det. Det tycker folk också är intressant. Däremot så brukar jag också be om ursäkt när jag beter mig illa. Jo då. Det gör du inte. Jo, du kan kolla på mina videos så kan du se när jag gör misstag och klantar till det. Det tar jag också med. Jaha. Men det här var ju ingen misstag. Ni lekte ju. Vad sa du? Det är en väldig skillnad att göra misstag i trafiken och leka i trafiken. Det här var ju lek. Nej, det var ingen lek. Nej, vad var det då? Du är en hora. Ja, ni är ju härliga. Det var kul. Ja, det var väldigt roligt. Spelar du in samtal också? Ja, såklart. Det gör jag inte. Jo, jag har en app i mobilen som spelar in det, så det här lägger jag ut sen också. Spelar in det är olagligt. Ja, det är Nej, olagligt. det är fullt lagligt. Jag har full koll på laget. Det är fullt lagligt så länge en av parterna vet om det. Och jag visste om att jag spelade in det från början. Ja, men vi måste fortfarande veta om att du spelar in. Nej, så är det tyvärr inte. Ni kan kolla upp lagen. Jo, fast nej, det måste de ju säga innan. Nej. Jo. Nej, ni har inte koll på lagen. Men jag Vad kan säger alla företag innan man ringer om att det spelas in då? Ja, det vet jag faktiskt inte. Det behöver de inte göra. Jo. Nej. Men... Nej. Nej, nu har jag inte ditt nummer, men jag kan ju länka det. När jag lägger upp det här så kan jag länka till lagen också. Så kan du se. Ska du länka mitt inget upplysningssida? Nej, jag länkar till lagen så att ni vet vad som gäller. Då kan vi anmäla dig. Nej, det kan vi inte. Men ska du länka numret till mitt inget upplysningssida? Nej, du förstod inte. Jag länkar när jag lägger upp det här samtalet. Då kan jag länka till lagen så att ni kan se att det inte är olagligt. Nej, men du måste väl ändå tillåta oss att lägga upp någonting? Nej, inte så länge jag inte identifierar er. Vad säger lagen om det då? Ja, så länge jag inte identifierar Då får du er. inte lurra våra röster då? Nej. Jo. Ja, men om ni ringer mig och jagar mig från okänt nummer. Jagar vi dig? Det är Ja. du som jagar oss. Nej, ni uppträdde dåligt i trafiken bakom mig. Jag bara filmar. Du bara filmar. Mm. Jag har en kamera i bilen och filmar. Sen lägger jag upp det när jag ser att folk beter sig konstigt. Det är lite intressant. Ja, absolut. Och jag har inte det i moppebilar på fel sida av vägen. Ja. Om du lägger upp det här utan våran tillåtelse, då är det olagligt. Nej,
Nej, det Men visste då måste du blurra våra röster då. Ja. Ditt jävla kräk. Oj. Ja, ni växer väl upp en gång ni också. Ja, men du har ingen liv. Du åker ut och filmar moppebilen. Du kan fan inte på något roligare i vardagen. Jag åker inte ut och filmar. Min bil, alltså jag har kamerabilen som startar automatiskt när jag kör. Det är inte så att jag åker ut för att filma er. Varför lägger du upp då? Men kolla på kommentarerna. Folk tycker det är rätt kul alltså. Ja, så det är kul för sådana som inte har ett liv som dig. Det var också kul. Ja, det är roliga. Ja. Måste jag få se på. Ja, men du måste i alla fall sätta registreringsskylten. Ja, det kan jag. Vill du det? Ja. Då fixar jag det. Okej. Och så vill jag att du blurrar våra röster. Det har du rätt att göra om vi säger. Nej, jag kan kolla upp exakt vad som gäller. När det gäller röster. Om röster kan anses som identifiering. Och i så fall kan jag blurra dem. Det göra. Nej, jag tror inte det. Men fuck off då! Jävla fitta. Hallå? Ja, Tommy. Vad vill du? Vad vill du? En jävla Volvo-väg. Nej. Är det lugnt om jag kommer hem till dig? Idiot! Är det just så du kan spela in det här? Ja, mobilen spelar in allting som alla mina Lägg upp samtal. det då. Ja, det kanske spelas in automatiskt. Mm. Ja, just det. Så var det. Jävla sossub. Kan du lägga upp det här så får du känna någon jävla homo? Vill du säga ditt namn då? Ja. Oj. Då får jag blurra det sista namnet här, tror jag. Om inte du godkänner att jag lägger ut det för sig. Ja, godkänt det. Ja, men jag lägger inte ut hela namnet. Ni är små barn så att det känns dumt. Du beter dig också som ett småbarn så du kan lika gärna lägga upp den. Jag har tid för henne. Lägg upp det där nu. Hör sig. Tja! Hej! Är du hemma? Nej, jag jobbar. När kommer du hem då? Ja, senare. När är det senare? Du, jag tänkte be om era föräldrars telefonnummer. Jag tänker det är bättre att jag ringer och pratar med dem om era olaga hot än att jag polisanmäler direkt. Hej då!